Joo, niskä ja perettä liite. Allt det här som finns i världen och allt som händer idag. Alla är så rädda för corona och allt möjligt. Men om man skulle läsa psalm 91 här om vad Gud säger, att man ska lita på honom. Han ger oss skydd när vi behöver. Han har helat mig 3 gånger. Först hade jag tjocktarmscancer. Och sen hade jag prostata. Och sen fick jag levercancer också. Men han har helat mig. Varje gång. Det är bara att man måste lita på Gud och sen att man måste sprida gudskapet till de som tror på honom, att de ska be. Då händer saker. Det är snart 1,5 år sedan vi var i Christian Center i Solna. Och det var Birger Skoglund som hade predikan där. Och jag gick dit med min fru. Och hon hade väldigt ont i knäna, haft länge. Och de skulle ha opererat henne. Men det gick inte eftersom man kunde inte söva ner henne. För hon hade haft bröstcancer och det hade blivit lite felbehandling. Hon fick för mycket motgift eller sådana, cellgifter och då lungorna blev skadade. Att de kunde inte söva ner henne, att operera hennes knä. Men vi fick, och det är säkert Gud som gav order att åka till Solna och Christian Center. Och vi gjorde det och jag gick fram till, det var en sån här liten, så att jag kunde liksom gå och prata med Birger och jag frågade honom om han kunde liksom be för henne. Och mitt i predikan kom han fram och han hade ord till Tietu Raili. Och tänk att det samma när han bad för henne, verken försvann från knäna. Och sen dess har hon inte haft någon verk i sina knä. Det är Herren som gör såna här saker. Det är ingen annan. Genom sin heliga ande. Han botar människorna. Om man har riktigt sån här. Det beror inte på våran tro. Men alltså man måste lita på att han gör det. Och han har sin tid också att göra. Men allt det här som händer nu i världen, alltså, vi måste börja lita på Gud. Vi kan inte lita på myndigheter och människor och springa hit och dit och göra så och så. Men vi måste ta fram Bibeln och börja läsa den och hitta de här ställena som han vill att vi skulle läsa och lita på hans ord. Hans ord är allt. När Jesus var här på jorden, han gick mot djävulen med ord. När han var där 40 dagar i öken och fastade, då kom djävulen och prestade honom. Men han svarade alltid med Guds ord. Och det är det som gäller. Och det kommer att gälla hela den här tiden som vi har kvar här på jorden. Vi måste börja lita på Gud och hans ord. Det är enda rätta som finns. Och jag vet inte, men jag känner så nöd för människorna som inte kan. De säger att de är frälsta, men de litar inte på Gud. Och det måste vi börja göra, för vi har inte mycket tid kvar här på jorden. Vi måste lita på Gud och sprida hans budskap till alla människorna och be för människorna som har problem.
och att Gud skulle gripa in och hjälpa dem. Men det viktigaste saken är att de ska bli frälsta, människorna. Att de ska få sitt namn uppskrivet i livets bok i himmelen. Det är det viktigaste. Att jag uppmuntrar alla att gå ut på gator och torg och genom internet överallt och vittna om Jesus och vad han har gjort. Det var allt som jag ville säga. Nu ska jag dricka kaffe och njuta av det här solen som Herren har gett mig då. Eller alla andra också. Det är varmt i solen, men annars är det bara 5 grader varmt. Men i solen är det varmt och härligt. Ja, shalom.